Vem? Så jobbar han tillbaka den där pucken. Widerström levererar sen för Jakobsson. Och returen ut för Martin Johansson. Och Färjestad 1-0. Ja, men det är Pontus Widerströms jobb som ju leder till det här Färjestadsmålet. Det är han som jobbar tillbaka pucken och det är han som ligger bakom. Att... Där är Färjestad fulltaligt och klarar man matchens första boxplay-spel. Oj. Men nu går det undan för här kommer Joakim Nygård och med sig Linus Johansson. Och så Nygård, oj vad fint de spelar och det är 2-0 Färjestad. Direkt från utvisningsbåset Joakim Nygård i samspel med Linus Johansson och pang 2-0. Camper. Den i deläget, very no, men får ingen träff på avslutet. Zackrisson får bättre träff och då kommer repliken. Det är reducerat Patrik Zackrisson. Nilsson. Så siktar han där på Itzels klubba. Spelad och det är Färjestad som leder 2-1 men fortsatt ingen utdelning i powerplay även om man skapade möjligheter. Ja. Jag känner att man vill ha det lite enklare, få lite mer pucka på mål. Bra räddning där av Kaskisu. Här blir det mycket isyta för Heinemann som tar sig fram till ett friläge. Emil Heinemann 2-2. Sjövin, då finns Kato i den där positionen. Roma spelbar. Kato skjuter och det är inget dumt försök alls från Matt Kato. I stort sett det mesta i den här formationen. Börjar med att han sätter upp ett spel och sen är det slut det här och så är det skottet. Och det är en touch på vem i läxan, det vet jag inte riktigt men det är... Max Verinol, och då är det mål! Ja, Max Verinol vet hur man äter när man får den där ytan att operera på. Leksand i ledning. Det där Rås, då tar sig Wikstrand in framför kassen. Och så är det Nyström som skjuter och han gör det i mål! Det är kvitterat. Joel Nyström hittar nätet bakom Kasimir Kaskisu. Det är 3-3. Offensiva delen. Verinol. Släpper vidare och då kommer ledningsmålet. Leksand tillbaka i ledning igen. Ben Thomas. Rydal, Edsel, Nilsson i nästa formation. Men här kommer Oskar Lang. Lang kan utmana mot Forst och då gör han också mål. Viksten. Johansson igen. Då finns Nygård inne framför kassen och det är en vass möjlighet. Gånger två, pucken är i mål. Joakim Nygård ser till att Färjestad kryper närmare. Det är reducerat 5-4. Pass. Johansson hittar upp för Nyström. Virtanen står redo. Då kommer kvitteringen med 58 sekunder kvar. Jesse Virtanen. Oj. Det lossnar powerplay så lossnar ordentligt i Färjestad. Här ska ringas. Det kan hända att de jublar förgäves. Det kan hända att jublet sätter sig i halsen för Färjestad. För det ska ringas på målet. Ja, det spelar i målgården. Den har tagit lite avstånd, var i ansikte på han. Fast utanför, som man säger, var i ansikte så att det inte kaskas och skymmer. Då hade det där varit mål. Nu blir det inget mål.